Lektion 1. Hobbyer och personlig tid. Hej Anna, hur går det? Hej John, jag mår bra. Vad sägs om dig? Jag har njutit av min fritid på sistone. Det är jättebra. Vad tycker du om att göra på din fritid? Jag är verkligen intresserad av fotografering. Det är ett bra sätt att uttrycka mig själv. Fotografering låter fascinerande. Har du något favoritämne? Jag älskar att fånga landskap och natur. Färgerna är så levande. Jag kan föreställa mig. Det måste vara skönt att spendera tid i naturen också. Absolut. Det är bra att ha tid för dig själv och njuta av naturen. Jag håller helt med. Jag gillar att läsa böcker för att koppla av och varva ner. Läsning är en underbar hobby. Vilka genrer läser du vanligtvis? Jag gillar mysteriermaner och historisk fiktion. De transporterar mig till olika världar. Det låter spännande. Några särskilda bokrekommendationer. Da Vinci-koden av Dan Brown och Stolthet och fördom av Jane Austen är måste-läsningar. Jag kommer definitivt att kolla in dem. Tack för rekommendationerna. Du är välkommen. Det är alltid trevligt att dela våra hobbyer och intressen. Det är det säkert. Det är ett bra sätt att lära av varandra och upptäcka nya saker. Lektion 2. Konstnärlig inspiration. Hej Anna, har du några favoritartister som inspirerar ditt arbete? Hej John, absolut. Jag är verkligen inspirerad av Vincent van Gogh. Van Goghs arbete är verkligen anmärkningsvärt. Vad tycker du är inspirerande med honom? Hans användning av livfulla färger och uttrycksfulla penseldrag fängslar mig. Jag håller med. Hans målningar väcker så mycket känslor och energi. Exakt. Det är otroligt hur han kunde förmedla sina känslor genom konst. Van Goghs livshistoria är också ganska fascinerande. Tycker du inte? Definitivt. Hans uthållighet och engagemang för sitt hantverk är inspirerande. Det är imponerande hur han fortsatte att måla trots många utmaningar. Absolut. Hans passion för konst lyser igenom i varje penseldrag. Finns det några speciella Van Gogh-målningar som du tycker är särskilt inspirerande? Starry Night och Sunflowers är två av mina favoriter genom tiderna. Det är ikoniska bitar. De har en tidlös kvalitet. Ja, de har blivit symboler för Van Goghs geni och konstnärliga vision. Van Goghs inflytande kan ses i så många konstnärers verk än idag. Det är sant. Hans arv fortsätter att inspirera och resonera med konstnärer över hela världen. Det är fantastiskt hur konst kan överskrida tiden och röra människors själar. Absolut. Konst har makten att väcka känslor och provocera tankar. Så sant. Det är underbart att hitta inspiration i verk av stora konstnärer som Van Gogh.
Det driver definitivt min egen kreativitet och driver mig att utforska nya idéer. Det är fantastiskt. Fortsätt att kanalisera den inspirationen till ditt eget arbete. Lektion 3. Tartans och skotska klaner. Hej Anna! Visste du att det mönstrade tyget som bärs i de skotska högländerna kallas en tartan? Hej John. Ja, jag är medveten. Tartans är ganska distinkta och vackra. Absolut. Varje klan i de skotska högländerna har sin egen unika tartan. Det är fascinerande. Så representerar tartanklanernas identitet. Ja, exakt. Det är ett sätt för klaner att särskilja sig och visa sitt arv. Jag älskar hur de olika färgerna och mönstren samlas i en tartan. Det är verkligen ett konstverk. Tartans har en rik historia och kulturell betydelse. Finns det några kända skotska klaner som du känner till? MacGregor-klanen och Campbell-klanen är bland de välkända. Intressant. Bär folk fortfarande tartaner idag? Absolut. Tartans bärs fortfarande för speciella tillfällen och evenemang. Det är fantastiskt att höra. Det bevarar traditionen och håller kulturen vid liv. Verkligen. Det är underbart att se hur traditioner förs vidare genom generationer. Jag kan föreställa mig den stolthet människor känner när de bär sin klans tartan. Definitivt. Det är en symbol för tillhörighet och koppling till deras skotska rötter. Jag är inspirerad att lära mig mer om skotsk kultur och historia nu. Det är fantastiskt. Skottland har så mycket att erbjuda när det gäller arv. Jag kommer definitivt att utforska mer om tartans och skotska klaner. Det är fascinerande. Jag är glad att höra det. Låt oss omfamna olika kulturer och utöka vår kunskap. Lektion 4. Exotiska glassmaker. Hej Anna! Har du någonsin provat några exotiska glassmaker? Hej John, absolut. Jag har smakat några unika som var riktigt läckra. Det låter spännande. Jag är nyfiken. Hur äventyrlig är du när det gäller glass? Jag älskar att prova nya smaker. Det är som ett kulinariskt äventyr i en kon. Det är fantastiskt. Vilken är den mest unika smaken du någonsin har haft? Jag försökte en gång lavendel-honungsglass. De blommiga noterna var förvånansvärt härliga. Lavendel och honung. Det är en intressant kombination. Jag slår vad om att det var gott. Det var. Smakerna var unika och de kompletterade varandra perfekt. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Några andra ovanliga smaker du har stött på? Jag hade också en skopa balsamvinägerglass en gång. Det var förvånansvärt bra. Balsamvinäger. Det är oväntat, men jag kan se hur det kan vara en trevlig twist. Absolut. Den sirliga smaken gav ett uppfriskande element till den krämiga glassen.
Det är fantastiskt hur glass kan förvandlas till sådana kreativa kulinariska skapelser. Verkligen. Glasstillverkare pressar ständigt gränserna för smakkombinationer. Jag är inspirerad att våga mig bortom de traditionella smakerna och prova något nytt själv. Det är andan. Det finns en hel värld av glassmaker som väntar på att upptäckas. Absolut. Det är som ett helt nytt universum av smakupplevelser. Jag kunde inte hålla mig mer. Låt oss inleda en utforskning av glassmak tillsammans. Låter som en plan. Här är för att utöka våra glasshorisonter. Skål för det! Låt oss njuta av de söta underverken i den frysta dessertvärlden. Jag kan inte vänta med att se vilka unika smaker vi kommer att stöta på vägen. Jag också. Det kommer att bli en läcker och spännande resa. Verkligen. Låt oss tillfredsställa våra smaklökar och skapa härliga minnen. Lektion 5. Prova nya hobbyer. Hej Anna. Har du någonsin funderat på att prova en ny hobby? Hej John, absolut. Att utforska nya hobbyer kan vara ett bra sätt att utöka våra horisonter. Det är sant. Jag har funderat på att börja fotografera. Det verkar fascinerande. Fotografering är en underbar hobby. Du kan fånga vackra stunder och uttrycka din kreativitet. Jag har alltid beundrat fantastiska fotografier. Det skulle vara fantastiskt att skapa min egen. Absolut. Och med modern teknik är det enklare än någonsin att komma igång. Det är uppmuntrande. Jag kanske investerar i en bra kamera och börjar lära mig grunderna. Det låter som en bra plan. Du kan experimentera med olika tekniker och ämnen. Jag är upphetsad över möjligheterna. Vem vet, jag kanske till och med ställer ut mina bilder någon gång. Det skulle vara fantastiskt. Att sträva efter din passion och visa upp ditt arbete är uppfyllande. Definitivt. Det är viktigt att hitta hobbyer som ger oss glädje och låter oss uttrycka oss. Jag kunde inte hålla mig mer. Hobbyer hjälper oss att varva ner, lära oss nya färdigheter och upptäcka dolda talanger. På tal om hobbyer, har du nyligen provat något nytt som du tycker om? Ja, jag har börjat lära mig spela gitarr. Det är utmanande men otroligt givande. Det är imponerande. Att spela ett musikinstrument kan vara en livslång källa till glädje. Absolut. Det är ett underbart sätt att koppla av och skapa vackra melodier. Jag kan också överväga att lära mig ett instrument. Musik har alltid fascinerat mig. Det är en bra idé. Du kan börja med något enkelt och gradvis bygga dina färdigheter. Jag kommer definitivt att titta på det. Det skulle vara fantastiskt att spela mina favoritlåtar någon gång. Jag är säker på att du kommer att göra det bra. Nyckeln är att njuta av processen och vara ihållande. Tack för uppmuntran. Jag känner mig inspirerad att utforska nya hobbyer nu. Lektion 6. Tvättserviceförfrågan.
Hej Anna, jag har tänkt fråga dig om tvättservice i vårt grannskap. Hej John, vad vill du veta? Jag kanske kan hjälpa till. Jag hörde att de tillhandahåller hämtning och leverans. Har du provat deras tjänst tidigare? Ja, jag har. Jag tyckte att det var ganska bekvämt, särskilt under hektiska veckor. Det låter bra. Är deras prissättning rimlig? Jag vill se till att det passar min budget. Jag har kollat, och tvättservice är rimligt prissatt. Det är konkurrenskraftigt med andra alternativ. Det är bra att veta. Jag vill inte spendera en förmögenhet på tvätt, men ändå få kvalitetsservice. Absolut. Det är viktigt att hitta en balans mellan överkomliga priser och bra resultat. Hantera de olika typer av kläder, som känsliga tyger eller specialvårdsartiklar. Ja, det gör de. De har specifika instruktioner för känsliga plagg och erbjuder speciella vårdalternativ. Det är lugnande. Jag har några saker som kräver mild behandling. De är uppmärksamma på detaljer och följer alla specifika instruktioner du ger. Utmärkt. Vad sägs om vändningstiden? Hur snabbt returnerar de rengjorda kläderna? Vanligtvis tar det cirka 2 till 3 dagar. De strävar efter att vara effektiva och uppfylla deadlines. Det är rimligt. Jag kommer att tänka på det när jag planerar mitt tvättschema. Det är alltid bra att planera framåt, särskilt om du har några brådskande klädbehov. Det är sant. Jag ska ge det ett försök och se hur det går. Tack för informationen. Du är välkommen. Jag hoppas att tvättservice uppfyller dina förväntningar. Jag uppskattar din hjälp. Det är trevligt att få rekommendationer från någon som har provat det. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Låt mig veta om du har fler frågor. Kommer att göra. Tack igen och ha en bra dag. Lektion 7. Kustresa. Hej Anna. Har du någonsin funderat på att åka på en kustresa? Hej John, det låter spännande. Jag älskar tanken på att vara vid havet. Det är en underbar upplevelse. Vi kan njuta av färska skaldjur och njuta av hisnande vier. Det låter himmelskt. Vilken kustdestination tänker du på? Jag har hört bra saker om en charmig stad som heter Seasidekov. Det är känt för sina stränder. Seasidekov låter perfekt. Jag kan föreställa mig det lugnande ljudet av havsvågor redan. Absolut. Det är ett bra ställe att koppla av, varva ner och njuta av kustatmosfären. Jag är upphetsad över möjligheten att utforska det lokala köket. Seafood är min favorit. Du är ute efter en godbit. Seasidekov är känt för sina läckra fisk- och skaldjursrätter. Det är fantastiskt. Jag kan redan tänka mig att njuta av lite aptitretande krabba och hummer. Skaldjursälskare kommer inte att bli besvikna. Smakerna är färska och helt enkelt otroliga.
Jag kan inte vänta med att prova allt. Finns det några andra sevärdheter eller aktiviteter i Seasidekov? Ja, det finns gott om saker att göra. Du kan vandra längs natursköna kuststigar eller prova att surfa. Det låter så mycket roligt. Jag har alltid velat prova att surfa. Det är på min bucket list. Seasidekov är ett bra ställe för nybörjare. Vågorna är lämpliga för lärande. Jag är glad att prova. Att surfa mitt i vackra omgivningar låter som en dröm. Det är en spännande upplevelse. Du kommer att känna en spännande anslutning till havet. Jag föreställer mig redan att fånga vågor och känna adrenalinkick. Seasidekov kommer definitivt att ge den perfekta bakgrunden för minnesvärda äventyr. Jag kan inte vänta med att skapa minnen och fånga fantastiska bilder av kusten. Du kommer att ha oändliga möjligheter till hisnande fotografier. Naturens skönhet är riklig. Jag är tacksam för chansen att utforska nya platser och fördjupa mig i naturens underverk. Att resa gör att vi kan bredda våra horisonter och skapa oförglömliga upplevelser. Det är sant. Låt oss planera vår kustresa och utnyttja denna möjlighet. Absolut. Låt oss omfamna kustens charm och skapa minnen att värdesätta. Lektion 8. Hotellbekvämligheter. Hej Anna, har du sett hotellet vi ska bo på under vår resa? Hej John. Ja, jag har kollat in det. Det verkar erbjuda många bekvämligheter. Det är fantastiskt att höra. Jag tror att de har en pool. Jag njuter alltid av ett uppfriskande dopp. Ja, de har en pool. Det är perfekt för avkoppling och svalka efter en lång dag. Jag märkte också att de erbjuder gratis frukost. Det är en trevlig extra bonus. Absolut. Att börja dagen med en god frukost är alltid ett plus. Sparar tid också. Och det ser ut som om de har ett gym. Jag kan hålla jämna steg med min träningsrutin. Det är bekvämt. Du behöver inte missa dina träningsmål medan vi är borta. Definitivt. Det är viktigt att vara aktiv, även när vi är på semester. Jag håller med. Det är trevligt att hotellet erbjuder alternativ för att tillgodose olika behov. Jag märkte att det finns en extra avgift för parkering. Det är en extra $30 per natt. Det låter rimligt. Det är vanligt att ha parkeringsavgifter på stadshotell. Det är sant att det är bra att veta i förväg så att vi kan inkludera det i vår budget. Absolut. Att planera framåt hjälper oss att undvika oväntade utgifter. Hotellet erbjuder även rumsservice. Det kan vara bekvämt för sena kvällar. Det är sant. Ibland, efter en lång dag med utforskning, vill du bara koppla av i ditt rum. Exakt. Det är trevligt att ha möjlighet att njuta av en måltid utan att lämna komforten i vårt rum. Jag märkte att de också har ett affärscenter.
Det är användbart om vi behöver hantera något arbete. Det är praktiskt. Det är alltid bra att ha tillgång till resurser när det behövs. Det verkar som om hotellet har funderat på att tillhandahålla en mängd bekvämligheter för sina gäster. Definitivt. Det visar att de värdesätter sina gästers komfort och bekvämlighet. Jag ser fram emot vår vistelse där. Det verkar som ett bra val. Jag också. Jag tror att vi kommer att få en bekväm och trevlig upplevelse. Lektion 9. Äventyrsutrustning. Hej Anna, har du packat allt vi behöver för vårt äventyr? Hej John, det tror jag. Jag såg till att packa varma kläder och vandringskängor. Det är viktigt. Nätterna kan bli kyliga, särskilt i bergen. Absolut. Vi vill inte fångas oförberedda i kallt väder. Kom du ihåg att ta med en vattentät jacka? Det kan regna under vår vandring. Ja, jag packade en vattentät jacka. Det kommer att hålla oss torra om vädret vänder. Bra tänkande. Det är alltid bra att vara beredd på oväntade regnskurar. Jag packade också en robust ryggsäck. Vi kan bära våra väsentligheter och hålla oss organiserade. Det är smart. En pålitlig ryggsäck är avgörande för en bekväm vandringsupplevelse. Jag såg till att ta med en hatt och solglasögon för att skydda oss från solen. Utmärkt idé. Solskydd är avgörande, särskilt under långa timmar utomhus. Jag inkluderade ett första hjälpen-kit vid mindre skador under vår vandring. Det är ett ansvarsfullt val. Säkerhet bör alltid vara högsta prioritet. Jag packade några energibarer och vattenflaskor för att hålla oss brända och hydratiserade. Bra tänkande. Det är viktigt att hålla sig energisk och dricka mycket vatten när du vandrar. Jag tog också med en karta och en kompass om vi behöver navigera i okända spår. Det är klokt. Det är viktigt att ha pålitliga verktyg för att hitta vägen i vildmarken. Jag packade en kamera för att fånga de fantastiska vyerna och minnena från vårt äventyr. Det är fantastiskt. Vi kommer att kunna se tillbaka på vår resa och dela den med andra. Jag kom ihåg att ta med extra batterier och en bärbar laddare för våra elektroniska enheter. Smart drag. Det är alltid bra att ha reservkraft för våra prylar. Jag packade också en visselpipa och en ficklampa vid nödsituationer. Utmärkt. Det är viktiga verktyg för att locka uppmärksamhet och belysa vår väg. Till sist packade jag en liten filt. Det ska vara trevligt att ha en mysig plats för picknick eller pauser. Det är ett tankeväckande tillägg. En filt kommer att göra våra utomhuspauser bekvämare. Jag tror att vi är väl förberedda för vårt äventyr. Låt oss få ut det mesta av det. Absolut. Med vår utrustning redo är vi redo för en oförglömlig upplevelse. Lektion 10. Legender om Niagarafallen.
Hej Anna! Har du hört talas om legender och berättelser kopplade till Niagara Falls? Hej John! Ja, jag tycker att de är fascinerande. Det finns en speciell legend som heter The Maid of the Mist. Det låter spännande. Vad är historien bakom The Maid of the Mist-legenden? Det handlar om en indiansk prinsessa som offrade sig själv för att blidka fallen. Det är en kraftfull berättelse. Legender har ofta djup kulturell och historisk betydelse. Absolut. De ger en inblick i trosuppfattningar och traditioner i olika kulturer. Jag har hört en annan legend om en man som överlevde att gå över fallen i ett fat. Ja, det är historien om The Daredevil of Niagara Falls. Det är ganska vågat och riskabelt. Det krävs mycket mod och en känsla av äventyr för att försöka en sådan prestation. Definitivt. Dessa legender påminner oss om den imponerande kraften och skönheten i fallen. Jag har också hört historier om människor som hittar dolda skatter under fallen. Ja, det har funnits berättelser om förlorade artefakter och värdesaker som sopades över fallen. Det är som en skattjakt som väntar på att hända. Fallen rymmer många mysterier. Absolut. Att utforska historien och legenderna lägger till ett extra lager av intriger till upplevelsen. Jag har alltid velat ta en båttur på Maid of the Mist. Det måste vara spännande. Det är en ikonisk upplevelse. Att komma nära fallen och känna deras enorma kraft. Jag kan föreställa mig dimman och dundrande ljud från vattnet. Det måste vara oförglömligt. Det är definitivt en syn att se. Naturens rena kraft och skönhet när den är som bäst. Jag är glad att besöka Niagara Falls och fördjupa mig i dess rika historia och legender. Det kommer att bli en minnesvärd resa. Vi skapar våra egna berättelser och minnen. Absolut. Låt oss omfamna magin i Niagara Falls och få ut det mesta av vår tid där. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss fördjupa oss i legenderna och skapa vårt eget äventyr. Det kommer att bli en upplevelse för livet. Jag kan inte vänta med att se allt med dig. Likaså. Vår resa till Niagara Falls kommer att fyllas med förundran och upptäckter. Låt oss få varje ögonblick att räknas och värdesätta de minnen vi skapar tillsammans. Lektion 11. Utvecklingen av Williamsburg. Hej Anna! Visste du att Williamsburg började som huvudstad i Virginia? Hej John. Ja, jag är medveten. Det var en viktig kolonistad under de första åren. Det stämmer. En brand förstörde dock regeringsbyggnaderna 1699. Det måste ha varit ett stort bakslag för stadens utveckling. Det var verkligen. Efter branden flyttades huvudstaden till närliggande Jamestown. Så, Williamsburg förlorade sin status som huvudstad men fortsatte att frodas, eller hur? Exakt. Med tiden förvandlades Williamsburg till ett framstående kultur- och utbildningscenter. Det är imponerande.
Det lyckades återuppfinna sig själv och anpassa sig till nya omständigheter. Ja, det blev känt för sin inflytelserika roll i den amerikanska revolutionen. Jag har hört talas om de historiska händelserna som ägde rum i Williamsburg under den tiden. Många viktiga figurer, som Thomas Jefferson och George Washington, var associerade med Williamsburg. Det är fascinerande hur historien har format stadens identitet och arv. Absolut. Idag är Williamsburg ett populärt turistmål som erbjuder en inblick i det förflutna. Jag har alltid velat besöka och utforska de historiska platserna och museerna där. Det är värt ett besök. Du kan fördjupa dig i den rika historien och uppleva kolonialt liv. Finns det några specifika sevärdheter eller attraktioner du rekommenderar att jag ser? Kolonial Williamsburg Historic Area är ett måste. Det är som att gå tillbaka i tiden. Det låter otroligt. Jag kan inte vänta med att vandra genom de bevarade koloniala byggnaderna. Du bör också kolla in College of William och Mary, ett av de äldsta universiteten i landet. Det är imponerande. Jag kommer att se till att inkludera det i min resplan. Glöm inte att utforska de vackra trädgårdarna och njut av stadens pittoreska charm. Jag kommer definitivt att ta lite tid att uppskatta den naturliga skönheten och atmosfären. Det kommer att bli en minnesvärd upplevelse. Williamsburg har så mycket att erbjuda. Jag är glad att fördjupa mig i dess historia och lära mig mer om stadens utveckling. Du kommer att ha en fantastisk tid. Williamsburg är en skattkista av berättelser och kunskap. Jag kan inte vänta med att utforska och skapa mina egna minnen i denna historiska stad. Njut av din resa genom tiden. Williamsburg väntar på din upptäckt. Lektion 12. Få ut det mesta av hektiska tider. Hej Anna! Visste du att det kan ta några minuter under hektiska tider? Hej John. Ja, jag är medveten. Det är bra att veta så att vi kan planera därefter. Absolut. Finns det något vi kan göra för att få ut det mesta av dessa stunder? En idé är att använda den tiden för att lära sig något nytt eller delta i en produktiv aktivitet. Det är ett bra förslag. Det är en möjlighet att göra vår tid mer fruktbar. Vi kunde lyssna på pedagogiska podcasts eller ljudböcker för att utöka vår kunskap. Det är ett utmärkt sätt att lära sig när du är på språng. Det är bekvämt och effektivt. Vi kan också använda den tiden för att öva och förbättra våra språkkunskaper. Det är sant. Vi kan delta i språkinlärningsappar eller lyssna på engelska konversationer. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt för att förbättra våra språkkunskaper i vårt dagliga liv. Dessutom kan vi brainstorma idéer eller planera för framtida projekt under dessa ögonblick. Det är en produktiv användning av tiden. Det gör att vi kan hålla oss organiserade och motiverade. Vi kan också ta en stund att koppla av och öva mindfulness under hektiska perioder. Ja, det är viktigt att upprätthålla balans och ta hand om vårt välbefinnande. Absolut.
Även en kort meditation eller djup andningsövning kan göra skillnad. Det handlar om att hitta små fickor med tid för att prioritera vår personliga tillväxt. Och genom att göra det kan vi förvandla hektiska tider till möjligheter till självförbättring. Det är ett tankesätt som gör att vi kan få ut det mesta av varje ögonblick. Vi blir mer avsiktliga med vår tid och maximerar dess värde. Definitivt. Det är bemyndigande att veta att vi har kontroll över hur vi spenderar vår tid. Så låt oss omfamna de hektiska stunderna och få dem att fungera till vår fördel. Håller med. Tillsammans kan vi förvandla sysselsättning till produktivitet och tillväxt. Låt oss få ut det mesta av varje minut och fortsätta vår resa mot självförbättring. Absolut. Vi är på rätt väg till framgång och uppfyllelse. Så låt oss gripa dagen och få varje ögonblick att räknas. Lektion 13. En melodisk resa. Hej Anna! Visste du att han snart började ge Julie sånglektioner? Hej John. Ja, jag är medveten. Julies talang blomstrade från en ung ålder. Det är imponerande. Vid 7 års ålder hade Julie en medfödd musikalisk förmåga. Det måste ha varit underbart att bevittna hennes tillväxt som ung sångare. Absolut. Hennes engagemang och passion drev hennes framsteg. Jag kan bara föreställa mig glädjen och uppfyllandet hon kände när hon finslipade sina sångfärdigheter. Det är anmärkningsvärt hur tidig exponering och vägledning kan forma en persons talanger. Verkligen. Det lägger en stark grund för framtida konstnärliga strävanden. Julies sånglektioner måste ha spelat en avgörande roll i hennes musikaliska resa. Jag är säker på att de gav henne den tekniska kunskapen och vokalutbildningen hon behövde. Det är fascinerande hur korrekt instruktion kan förfina och förbättra naturlig talang. Absolut. Med vägledning kunde Julie låsa upp sin fulla potential. Jag undrar hur hennes sånglektioner utvecklades när hon blev äldre. Kanske utforskade hon olika genrer och experimenterade med sitt vokalområde. Det är en möjlighet. Det är viktigt för sångare att utforska och hitta sin unika stil. Jag är säker på att Julies röst mognades och utvecklades genom åren. Det skulle vara intressant att höra hennes utveckling från en ung sångare till en erfaren artist. Jag slår vad om att hon hade möjlighet att visa upp sin talang på olika scener och plattformar. Ja, att uppträda framför publiken hjälper artister att få förtroende och scenärvaro. Jag beundrar hennes engagemang för hennes hantverk. Att sjunga kräver disciplin och kontinuerlig övning. Absolut. Det krävs engagemang och uthållighet för att utmärka sig i någon konstnärlig strävan. Jag undrar om Julie bedrev en karriär inom musik professionellt. Det är möjligt. Hennes exceptionella talang och passion kunde ha lett henne på den vägen. Oavsett hennes karriärval hoppas jag att hon fortsätter att hitta glädje i att sjunga. Verkligen. Kärleken till musik borde alltid förbli kärnan i hennes konstnärliga resa.
Absolut. Det är passionen som driver varje konstnärs själ. Jag är inspirerad av Julias berättelse. Det påminner oss om kraften i konstnärligt uttryck. Ja, musik har ett sätt att röra hjärtan och ansluta människor från alla samhällsskikt. Låt oss fira musikens skönhet och fortsätta utforska våra egna konstnärliga passioner. Jag är med dig. Låt oss omfamna melodierna som berikar våra liv och inspirerar oss. Här är livets symfoni och de oändliga möjligheter den rymmer. Lektion 14. Utforska varumärken och modeller. Hej Anna! Har du fattat ett beslut om vilket märke och modell du ska välja? Hej John, inte än. Jag undersöker fortfarande olika märken och modeller. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är viktigt att utforska alla alternativ innan du fattar ett beslut. Absolut. Jag vill se till att jag hittar den bästa passformen för mina behov. Har du stött på några märken som sticker ut för dig under din forskning? Ja, det finns några märken som har fångat min uppmärksamhet. Vilka faktorer överväger du när du utvärderar de olika modellerna? Jag tittar på funktioner, prestanda, hållbarhet och kundrecensioner. Det är ett heltäckande tillvägagångssätt. Det är viktigt att ta hänsyn till både funktionalitet och användarupplevelser. Jag håller med. Jag vill investera i en pålitlig produkt som uppfyller mina förväntningar. Det är också värt att utforska kundservice och garanti som erbjuds av varumärkena. Du har rätt. Det är lugnande att veta att stöd finns tillgängligt om det behövs. Har du jämfört priserna på de olika modellerna du är intresserad av? Ja, priset är en annan aspekt som jag tar hänsyn till. Det är viktigt att hitta en balans mellan kvalitet och prisvärdhet. Absolut. Jag vill inte kompromissa med kvaliteten, men jag har också en budget att tänka på. Har du läst några expertrecensioner eller sökt rekommendationer från andra? Ja, jag har läst expertrecensioner och samlat in input från vänner och familj. Det är bra att samla in insikter från olika källor för att fatta ett välgrundat beslut. Jag vill se till att jag har en väl avrundad förståelse för de produkter jag överväger. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper dig att göra ett säkert val i slutändan. Jag tar mig tid med forskningsprocessen för att undvika ånger senare. Tålamod är nyckeln när det gäller att fatta viktiga köpbeslut. Absolut. Jag skulle hellre investera tid nu än att ångra ett hastigt beslut senare. När du har samlat all information kommer du att kunna göra ett välinformerat val. Det är målet. Jag vill känna mig trygg och nöjd med mitt slutliga beslut. Ta dig tid. Forskningsprocessen leder dig till rätt varumärke och modell. Tack för uppmuntran. Jag är fast besluten att hitta den perfekta passformen. Jag tror på din förmåga att göra ett klokt val. Lycka till med din forskning!
Lektion 15. Boka med förtroende. Hej Anna, har du bokat ditt boende för resan? Hej John, inte än. Jag håller på att slutföra min bokning. Det är avgörande. Se till att dubbelkolla datum, rumstyp och avbokningsregler innan du bekräftar. Absolut. Jag vill se till att alla detaljer är korrekta och anpassade till mina preferenser. Det är också en bra idé att läsa recensioner från tidigare gäster för att få en uppfattning om den övergripande upplevelsen. Jag har gjort det. Recensioner ger värdefulla insikter om kvaliteten på boendet. Var också uppmärksam på platsen. Se till att det är bekvämt för dina reseplaner. Plats är viktigt för mig. Jag vill vara nära de viktigaste attraktionerna och transportalternativen. Har du jämfört priser på olika bokningsplattformar för att hitta det bästa erbjudandet? Ja, jag utforskar olika plattformar för att hitta konkurrenskraftiga priser och rabatter. Tänk på att det är viktigt att boka via pålitliga webbplatser. Jag är försiktig och överväger bara ansedda bokningsplattformar. När du har hittat ett lämpligt alternativ, kontrollera om det finns några extra avgifter eller avgifter. Det är en bra poäng. Jag vill vara medveten om eventuella dolda kostnader innan jag fattar ett beslut. Innan du bekräftar, granska avbokningspolicyn för att förstå villkoren. Jag tar mig tid att läsa igenom avbokningspolicyn för att undvika överraskningar. Det är bättre att vara välinformerad för att undvika besvär senare. Håller med. Jag vill ha en stressfri bokningsupplevelse. Om du har några frågor eller funderingar, tveka inte att kontakta boendeleverantören. Jag kommer att se till att klargöra eventuella tvivel jag kan ha innan bokningen slutförs. När du är säker på ditt val, fortsätt och gör bokningen. Jag är glad att säkra mitt boende och gå vidare med reseplanerna. Kom ihåg att registrera bokningsbekräftelsen som referens. Ja, jag sparar bekräftelseuppgifterna för enkel åtkomst under resan. Nu när du är väl förberedd kan du boka med tillförsikt och njuta av din vistelse. Tack så mycket. Din vägledning har varit värdefull under hela denna process. Lektion 15. Boka med förtroende. Hej Anna, har du bokat ditt boende för resan? Hej John, inte än. Jag håller på att slutföra min bokning. Det är avgörande. Se till att dubbelkolla datum, rumstyp och avbokningsregler innan du bekräftar. Absolut. Jag vill se till att alla detaljer är korrekta och anpassade till mina preferenser. Det är också en bra idé att läsa recensioner från tidigare gäster för att få en uppfattning om den övergripande upplevelsen. Jag har gjort det. Recensioner ger värdefulla insikter om kvaliteten på boendet. Var också uppmärksam på platsen. Se till att det är bekvämt för dina reseplaner. Plats är viktigt för mig.
Jag vill vara nära de viktigaste attraktionerna och transportalternativen. Har du jämfört priser på olika bokningsplattformar för att hitta det bästa erbjudandet? Ja, jag utforskar olika plattformar för att hitta konkurrenskraftiga priser och rabatter. Tänk på att det är viktigt att boka via pålitliga webbplatser. Jag är försiktig och överväger bara ansedda bokningsplattformar. När du har hittat ett lämpligt alternativ, kontrollera om det finns några extra avgifter eller avgifter. Det är en bra poäng. Jag vill vara medveten om eventuella dolda kostnader innan jag fattar ett beslut. Innan du bekräftar, granska avbokningspolicyn för att förstå villkoren. Jag tar mig tid att läsa igenom avbokningspolicyn för att undvika överraskningar. Det är bättre att vara välinformerad för att undvika besvär senare. Håller med. Jag vill ha en stressfri bokningsupplevelse. Om du har några frågor eller funderingar, tveka inte att kontakta boendeleverantören. Jag kommer att se till att klargöra eventuella tvivel jag kan ha innan bokningen slutförs. När du är säker på ditt val, fortsätt och gör bokningen. Jag är glad att säkra mitt boende och gå vidare med reseplanerna. Kom ihåg att registrera bokningsbekräftelsen som referens. Ja, jag sparar bekräftelseuppgifterna för enkel åtkomst under resan. Nu när du är väl förberedd kan du boka med tillförsikt och njuta av din vistelse.